Säg något. Men vad ska jag säga? Kom nu. Ja, men om inte du är med på filmen så kan jag ju lika bra liksom visa en dokumentär över Paris liksom så professionellt producerat. Men det går väl jättebra. Nej, men det är ju just när man liksom får med din totte guppandes här i fronten och ja. Arc de Triomphe där i bakgrunden som det liksom blir till någonting. Och det hjälper inte att du försöker smita undan för att jag är... Precis där, ja. Så jävla jobbigt så det finns. Jag vill gå in där och kolla. Tack. Mm. Nourritur. Nourritur. Du får fråga din kompis Anders om han. Ja, men jag frågar min kompis Anders vad det betyder. Ja. Ja. Jag vet inte. Inte jag heller. Hej då Paris. Hej då Paris. Och det är nu vi ska låta som rörpost, va? Voff, svosch! Sandhamn. Jag vet inte, hur fan låter klonk? Jag vet inte. Jag har ingen aning. Lyxmiddag liksom. Vad är det du har fått att äta? Jag får russinbulle och champagne. Liten lustig mix, men så är det. Ska du äta den utan att slicka den läpparna? Ja, den är lite trött. Det är bara så jävla gott. Det är tunt, man får tag på det hemma. Sluta! Sötis. Du måste berätta vad du tycker om den här flygplatsen också. Nej, det kan jag inte. Det finns liksom inga ord för det. Det är den här och Zürich liksom. Så att inte ens här känner man inte ens fisförnäm här, för det är liksom, det här är ingen standard alls, om man säger så. Är du trött nu? Det här blir nog det sista vi filmar, tror jag. Känns inte det lite sorgligt? Nej, det känns rätt skönt faktiskt. Inga sista ord till våra tittare. Jo, det är mycket man måste stå ut med. Det är de sista åren.